Medveten om vilken uppståndelse du har väckt? Ja, jag förstår nog inte riktigt vad jag har ställt mig till med, tror jag. Men jag lär nog förstå när jag kommer hem, tror jag. Är det jobbigt, tycker du? Ja, lite nervös är jag nog. Du ser lite blyg ut i det sättet, ja. Va? Jo. För många var hon nästan helt okänd. Billan Westin, 20 år från Sollefteå. 1987 skrev hon in sig i den svenska skidhistorien. VM i Oberstdorf, 20 kilometer. De skrek att det var 25 sekunder före. Och då tänkte jag väl att jag kan väl bara inte tappa 25 sekunder på sista backen här. Slipp man sig ordentligt i låret så ser man nu att det är sant. För här kommer världsmästarinnan, mina damer och herrar. 20 meter kvar! 10 meter kvar! Härligt, härligt, härligt! Grattis Sverige och grattis Marie Hedén! Fantastiskt kört! Oj, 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 oj. Det är fortfarande. Fattar det fortfarande? Ja, jag fattar inte. När förstod du att du jag var på gång? Jag måste smälta det här. Jag vet inte om det är sant. Ja, men du är världsmästarinna. Jag trodde ju att det var undermänniskor som bara kunde göra något sånt här. Men då ser man att lilla jag kan till och med göra det. Det dröjde 4 år innan nästa VM-medalj kom. Val di Fiemme, 91. Vi kommer ihåg guldet i Oberstdorf 87. Det följs nu upp av en silvermedalj denna dag. Härligt! Tack, Billan! Ja, hon är ju förstås, som ni förstår, jättetrött nu, Billan, men överlycklig. Du är två. Nej. Ja. Vilket lopp du har gjort. Alla har sina sätt att ladda inför mästerskap. En vecka före OS 92 bejakar Billan sin spontanitet. Titta vad härligt det ser ut. Tänk om man kan sitta på den där, du. Ska jag fixa det? Ja. Jag försöker. Vill du? Ja, jag försöker det då. Du har det inget för, va? Ja. Ja. Men det... Och det var den högsta hästen jag sett. Ja. Oh, it's okay. Mm. Ja, lycka till. Lite skraj, tror jag. Nej. Är brunnen där? Det är lite trögt i starten. Sen blir man nästan rädd att något ska hända på den mycket hala alpvägen. Bra ordnat där.